Ja, då börjar Melodifestivalen 2023 här i Friends Arena. Klockan är 8:02. Jag ska in till pressrummet nu och följa Melodifestivalen därifrån. Har det så bra så hörs vi. I mina ögon sett så finns det ingen annan vinnare än Loreen. Det är en självklar vinnare och jag tror att svenska folket kommer rösta för detsamma. Vi får se, men jag tror det.